Det är samma gamla gäng som är ute. Nej, det är det här med livet med jänkare. Det är vårt liv. Kommer aldrig på. Hur gammal han blir så har han alltid jänkare i blodet. Ja. Så där får ni ner på grävmen ner med en jänkbil. Hallå där! Ja. Ja, det är ett fantastiskt liv med många ungdomar och sammanträffande med nytt folk. Det andra går fladdrig ur än när vi säger mycket skägge. Kjell Åker och morbror min, han körde Cadillac som står här. Cadillac 60. Det liksom brukar vara med honom ut och vi har samma intresse. Det är musik när det är bilar. Så det ska vara. Så kallade raggare. Har en Lincoln 65 som jag renoverat och gjort i ordning. Som vi har och åker i på sommaren. På olika träffar och bilutställningar och när det danser med rockabilly musik runt om i stort sett Värmland och västra delt och Sverige. Dalarna. För det slog ju inte igenom det de tänkte på 60-talen och 70-talen såg i teknikens värld. Den kommer ihåg en läst att år 2000 så skulle vi flyga omkring här. Men vi åker här på så gamla grusvägar här uppe i Värmland än. Och fyller vår bensin. Så den här science fiction den gick inte igenom. 1970 ja, det är min första bil. Sen har jag bilen fram till 75. Sen sålde vi amerikanska bilen. Sen har jag höllt upp den när barnen var små och byggt hus och grejer. Och sen så startade upp på nytt igen. Det blir liksom ett återfall. Nu är barnen stora så de klarar sig själva. Och Erika döttrar har fått samma intresse. Så det har varit ännu roligare att ha bil och vara ute och åka. Har ärvt intresset? Jag raggar och kör Chevrolet 53 med SMV husvagn bakom. Ett ekipage som jag har lackerat i samma färg, turkos och vit. Chevan fann jag först nere i Västerås på PowerMeet. Tog med mig hem. Strax efter jag hade fått körkortet. Det var en självklarhet att köpa på amerikansk bil. Det var liksom ingenting annat som gäller. Sen fann jag husvagnen lite senare på hösten. Under vintern så gjorde vi ordning och på våren så stod den nylackerat och var det bara att åka hela sommaren igen. Det är det vi gör varje sommar. Åker varje helg. Eller ibland till och med på onsdagar och om det är onsdagsträffar. Jag får inte bli för fint. Det ska vara så att den kan bruka och den ska kunna ha ett fylleslag in om det är så. Super är det för man vill slåss inte så mycket som vi gjorde förr. Det var det som var skillnaden. Förr var det väl mer att det var olika gäng i olika ställ i bygder då som inte kommer överens eller har varit med och slösing. Ett anställd och sånt. Idag är det mest att titta på varandras bilder och pratar. Det har varit väldigt stor skillnad på det viset. Och det kan umgås för vilken ålder den är. Så. Om vi gamla som träffas så är det alltid unga med. Det är hela generationer. Det är kul att det går i arv. Att man kan se fler generationsbyten ibland. Både mormor och mamma och dotter och hela köret. Vi syns mest på sommartiden eftersom det är då bilar är ute. Även om en del tar till flykten och rymmer under resten av år och som jag studerar i Lund så är vi alltid raggare. Raggare, kör raggarbil. Sen jag var 14 år. Då fick jag åka kapten för första gången. Med Schellingmark singer.
Sen har jag varit fast. De har ju sin egen själ, de här bilarna, så att oftast tar man namn på dem också. Hon ser ut som en Isabella. Söt och rund och rumpar en Isabella. Nästan alla som jag pratar med, de har namn på bilarna sina. När bil krånglar och så är det inte start nu bil, utan det är kom igen nu då, Isabella, om det är det. Pratar med bil som att det vore en person, så startar de att åker bil, det är livet det. Har en raggarbil och ett par Kalle Pilsner och en poplåde med sig. Äkta rockabil i musik, så kan en köra tills en får bensinstopp. I 20 år och ja, lever än. Det här är en kultbil ifrån som har gått i arv. Han har gått i Torsby, han har gått i Sunda, han har gått i Arvika. Där är Sunda och Arvika. Liksom, liten kultbil. Det är bara Sunda och Arvika han har gått. Det är nästan. Det är unga. Men nu är jävlar fått hjälp. Nu är det jag som bestämmer det. Så det är kul. Jag har slidit med allt. Spelar ingen roll, för det är ganska kul ändå för FBK. Är ändå FBK, är det hur? Den ska väl leva i allt i den här bilen. Säger det här vill jag aldrig sluta gå. Det är roligt. Nej. Om det här går 20 år. Det och det säger ägaren, men medhjälparen säger så här att jävlar, låt FBK leva. No. Det är kul. Det är kul. Det är kul. Because who's more for it? Kommer tillbaka, går ner i generationerna. Vi börjar på nytt, men det kommer den gamla musiken, det är inte bara det här nya, Metallic och den här konstiga musiken och inne i kammaren. Här har vi en nybliven. Jag är 35 år äldre än mig. Det får vi stå. Men jag sänker medelåldern i bilen, men massa procent. Nej, det är bra. Man fastnar på en stil, så att säga, va? Och då kvittar vad gammal man blir så fastnar man där och då är det bara så gör det hela livet. Det börjar på att bli accepterad av mer än jag för veteranbilen. Idag det är inte bara kallas en raggarbilen, utan det är ju veteranbilen idag. De gamla amerikanerna är ju liksom en kultur. Ja, nej, det finns en hel del olika typer av bilar och amerikanare då. Och det är olika skick. Här har du en som är i princip bara att vri på nyckeln och köra då. En Pontiac Grand Prix 66. Martin är han håller på, sliper helt plåtrent. Så
För då vet den att det blir riktigt i underarbete med färgen och allt sånt, så att det inte kommer fram en massa röst och otrevligheter sen när jag kastar på en 15-20 000 i lack på grejerna. Men det är väldigt många timmar då, som en hel lack på den här bilen. Och det är många timmar kvar innan det blir en riktig bil tåt. Längst in i hörnet här så håller de på med en Thunderbird 59. Det är lite röstlagring och ska det ha lack på bil och lite grejer sen. Alltså. Han har fällt upp i tidning på framruta där så han vet allt det ska se ut när det blir klart. Den här bilen var det, ja, som jag åkte med på Jösefröjda och åkte runt med. Och ordföranden, han sa att i den bilen åker vår äldsta medlem. Och det har ju blivit på det viset att pappa hade en massa grejer och sånt. Och då var det så att jag tyckte det var en hel del som inte jag behövde. Då tänkte jag på ungdomar och det här. Det kanske finns några ungdomar som... Då kom det att tänka på det här på motorklubben. Ja, men det, de har ju verkstad där nere. De behöver nog en massa grejer. Och på det viset då kom jag, blir jag medlem då i motorklubben. Jag tycker det är roligt liksom att kombinera det här livet med ihop med min egen generation. Men samtidigt ha kontakt med den yngre generationen. Det var ju nästan ett klipp att få köpa den här i så bra ordning. Jag har namnet på alla ägare. Jag har alla papper på bilen. Original instruktionshandbok, original servicebok. Tillverkningspapperna från fabriken. Original försäljningsbroschyr. Allt möjligt finns ju till den här bilen. Har vi ju treväxlade automatlådor och tryckknappssystem då. Och trycker man driven så växlar den ju ettan, tvåan och trean. Så är ju backen längst upp. Det blir ju standardiserat till slutet på dessa bilarna. Annars var det ju olika hur de placerade här. Så har vi bromsen för parkeringslådan. Hej Per Anders. Hej. Du är ute i fina vädret. Och har vi tagit ut pärlan för säsongen. Putsad och klart. Vad fint. Ja, det måste vara klart att vi ska åka med pensionärerna, vet du. Man får ju vara nöjd. Fruktansvärt för er. Ja, det är en av de bättre. Det är 15 kvar bara i Sverige på den här årsmodellen. Jag är mycket stolt över att jag har det här dartmärket kvar på bilen. Höglunda, Gunnar Skogsgränd, Kalle Fernlöf, Finn Persson. Köpsäng är redan i väg. Nybakken, Patrik Olsson. Greven Grevinnan, Friberg, Lunken, Larsson. När vi har lastat upp allt folk samlas vi allihop på TV-passen. Det var väl nog stor krusing, var det 95-96? Ja, 96 då var ju biltidningen Wheels här. Ja, ja. Och då tog vi och gjorde en rövare och hade pensionärscruising före. Ja. Det har varit mycket publicitet och bilder i tidningar och sånt före. Och det var väldigt populärt. Det var över 100 stycken som åkte den gången. Ja, jo, jag minns det var mycket bilar. Jag står med i kö där uppe och nästan krånglar om vem som ska komma i dem. Det är finast. Nästan. Det finaste. Ja, det är nästan det är flöst, men det är inga bilar. Det var ju nästan som skulle ha flyttat 17 maj från Norge och hit då. Jo, men det är nästan 17 maj. Ja. Den här champagnen sedan. Den här boken vi då. Oj, fan, det är bra nu, flickor. Bra.
beside me in my killer car. Will my baby sit beside me black leather seats? Fever, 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 baby, pull the skirt out in my killer car. Detta motintresse fick en väl när var en 14-15 år och köpte första bil och sen var det följt en hela tiden. Och ju väl än idag. Och sen har ja, Thomas pojke min här, han fått samma intresse som en annan. Och jag vet jag hämtade på BB, då hade jag en sån stor bil av en Pontiac hade då. Det var mycket arbetarfolk. Är det väl då? Så är det väl ja, vanligt då. Det är mest att de som har som uppväxt, tänker jag, som art. Det är ju liksom att farsan har haft bilar och så, då har han väl liksom fått smak för dem, så då har han väl vill haft en liknande. Och så vill han väl ha finare bilar i tia. Och... Ja, Dodge var fin den. Det är en Dodge 59 Custom Royal. Den var också fin, Cadillac 68. Det var mycket fina färger på dem. Nej, jag tycker Arjo var finare. Nej, de var goda färger på dem. De var behagliga att se på. Nej, jag höll inte med om. Detta här var när jag var liten. Då står jag här bakom en Anglia där jag och Morgan. Och här står du bakom denna här Sunliner där i 59. Det är inte mer än 7-8 år. Nej. Biler och biler och åter biler. Det är den jag har nu. Det. Så jag har haft kanske en 30-tal sådana stora biler. Men nu köpte jag en för 4 år sedan som jag har kvar. Och det är en Cadillac, en 1959 års modell, en cabriolet. Som jag tycker är fin. Så den ska jag väl behålla nu då. Out of every jibber, I want to come so far. Beaver, beaver. Ja, vi åker på sådana träffar. Västerås är den största träffen då, som är en gång på året. Och det är ju 10 000 bilar. Det har varit i 3 dagar då. Då går vi runt och ser på bilar hela dagarna. Sen festivitet på kvällen var ännu roligare. Ja, vi åker väl runt på parken och när det är nödvändigt, annars åker vi kanske till en annan ställe ifall det är när det är en del i Sunne, när det är på Kåsnäs och grejer under sommaren. En åker väl iväg en bil eller två och så är en del av snurrar. Sen åker vi hem på natta. Har väl oftast jeansjacka eller nå, skinnväst, träskor, boots. Om man är tjej så får man ha 50-talsklänning och utstående kjolar också. Sen så ska det vara uppvik på jeansa. Det finns lite olika stilar om man är raggar eller mer teddyboy 50. Då ska det ju vara våg också. Den här använder jag. Det är den bästa sprayen, men stenhårt blir det. Man kommer upp, inte alltså är det helt vanligt hår, så bara sprutar du i lite så kommer du upp, eller så är du blött i håret, det blir stenhårt. Och så när du fått upp vågen efter en halvtimme, en kvart, det är olika. Då kör man med brylkräm, eller Asymol heter det. Asymol heter det, ja. En plåttub, det var en sån där gammaldags. Plåttub, ja. Plåttub med, för 50-tal. Man sprutar, det är vanlig hårkräm som man har på 50-tal, så tar man det på sidan. Så det blir... Nu har inte jag nu egentligen klubb, annars ska man fixa till en ducktail här bak. Man kommer ihop på det, så gör man en sträng bak. Ja, jag ligger rockabilly och teddyboy musik och rock'n'roll. Rockabillyn, den kör jag ibland med. Det är den jag har skinnjacka för. Det är... Tycker jag visar vad man tycker om för musik. Det är mest rockabillyn.
Jag kör med ett par Teds, skorna. Det är för mig Teddyboy musik där man kör, ska man säga, rockabilly utan ståbas. Som är ifrån England ifrån början. Och så tycker jag om rock'n'roll. Och det kör jag med korta er. Tycker jag. Visar vad rock'n'roll är i alla fall. Ja, jag kör väl lite mer vardaglig. Som raggaruniform och musikor. Skinnjock och vita skjortor. Skinnväst och grejer. Så. Och boots. Det är väl lite mer vardaglig. Så. De kör allihop. Ja, det är lite svårt att få tag på kläder. Skinnjockor kan man ju beställa. Den är ju inte så svår att få tag på. Jag beställde från Karlstad. Handelsboden i Karlstad. Men den här har jag fått tag på via mammas gamla gubbe. Som... Ja, jag har aldrig sett förut heller. Nej, den här, de här fick vi tag på. Den här fick jag idag. Jag spelar i en grupp som heter Top Cats. Jag spelar tvättbrä. Det är ganska fränt instrument. Det är inte så svårt. Det är inte. Man tar en tvättbörst på mammas disk och så kör man igång och drar på. Det är morbors gamla, det är från 58. Då kör vi rockabilly. Jag spelar ståbas i det vanliga. Det är ju, det är ju ont ibland att spela det, men det är roligt som fan. Ja, det, när den drar så blir det lite plog in i mellan. Ja, det går. Jag lyssnar även på Psychobilly, det är en hårdare version till rockabilly om man säger, med mer distad gitarr och snabber och allting. Och så... Ja, så jag rock and roll och rockabilly och bluegrass lyssnar jag rätt mycket på. Och så... Ja, lyssnar jag inte på något mer. Tack modernt och tack. Nej, ja. Det finns inte. Så banan vi startar för att konkurrera ut i Annie. Vi har en del att konkurrera ut i Torsby, man säger. Så, och vi har gjort en skiv nu på sistone om... Det är fyra låter på då, tre covers och en egenskriven då. Den var knäckt på en SO-lektion i skolan, men det är så när man inte har något annat att göra, så ägnar sig så åt musiken. Så det är, det är jävla kul här. Ser väl ut så här jämnt, konstant, i och med att det är ju våran stil. Och har vi inte de här frisyrerna, då det är ju håret nere med haka och det, där kan man ju inte se någonting. Nej. Om jag ser det heller ut så här, han är kritvit i ansikt och ringer full, ja. Full ansikt och fan, Pete, jag förstår inte hur folk kan gå stund. Jag byxer ner med knä och grejer. Jag flott ju hit ifrån, nere från Arvika tror också, där så kom hit i femman och hamnade i samklass med Daniel. Det var bara för att ta det, vi hade samma intresse, bilar och musiken, det var för lik och sen Patrik var för med där och han gick ju i fyran då han och det var för samma intresse där och Torsberg band de mest, eller grupptäta för kommunerna. Men raka bilden. Så stor som han är, han är så stor. Ja, han har växt nog enormt i Sverige och i världen nu. Så stor som han är nu, han aldrig var. Det är en fest på Torsby, alltså. Det är kryllar och rockabillis och raggar. Det har alltid varit. Det har levt kvar. Det har levt kvar sedan 80-talet. Det är ju kulturminne. Ja.
Och så något som inte vi andra ungdomar gör det. Och vi kan väl ha lite fest och så ibland. Men är man sån här då vet man. Föräldrarna tror ju på mycket på oss. Att vi är ju inte sånt som sitter på en bänk någonstans och sitter och bara råknarkar och sånt. Är man sån här då vet föräldrarna. Bor man i Torsby, är man ute på torget, kanske tar en öl ibland. Och man sitter ofta i en bil och bara dansar till rock and roll och så. Lever livet helt enkelt. Ja, föräldrarna har ju ja, de vet ju vad vi gör. Ja, är man på fest så är det ju för sjupingens skull. Nej, det är ju för dansingar ibland. Ja, det mest. På många ställen i Värmland är det väldigt med ungdomar som börjar att åka bil och musiken. Och det har varit väldigt med rock'n'rollen och rockabilly musiken. Accepterar man väldigt mycket unga. Långt ner i åldrarna. För jag verkar till att inte det försvinner. Det är 50-talet musik och du åker bil. Man är stolt att det lever kvar, tycker jag i alla fall. Ja, det är väl ett slags kulturinslag och bevara en livsstil som har varit länge i Sverige. Och det vi är unika på det har raggar. Det är lite många andra länder som har den kulturen som vi åker omkring i bilarna. Så det har blivit ett fint kulturinslag. Och det har väl varit ett väldigt kultur- och semester. Och många som kommer och vallfärder till Västerås till exempel. Idag är väl en stor kulturhändelse i Sverige. Det är väl lika med kultur och åka gammalt fordon som du ser på gamla tavlor. Thank you.